Och om vi går lite raskt framåt här, så kan man väl säga att 1721 så kom den här freden vid Nystad. Va? Ja, där jag står ju freden i Nystad. Då går du tillbaka 3 år så ser du Karl den 12:e dö. Karl den 12:e hade ju en väldig historia. Om man tittar då så år 1700, han blev krönt till kung 1697. 1700 startade det stora nordiska kriget som varade ända till 1721. Och Karl den 12:e och Sveriges armé var väldigt framgångsrik i början. Och Karl däremot 1709 så blev Sverige besegrat av ryssarna vid Poltava som ligger i nuvarande Ukraina. Och då fick kungen hals över huvud fly till Turkiet. Där vi stod på samma sida så att säga i det här nordiska kriget. Och 1709 där, 1710, man har ju läst om kalabaliken i Bender, och det är ju just när kungen är där nere i Turkiet. Och 1714 börjar den svenske kungen då ta sig tillbaka till Sverige. Han hade ju inte varit i Sverige då på 15 år egentligen, ung som han var. Men och sen 1716 så drar han i fälttåg emot Norge, och 1718 så blir han ju skjuten när Sverige hade omringat den här fästningen i Halden i södra Norge, och där blir kungen alltså skjuten till döds. Och men det blev en fred då 1721, och under den här tiden mellan 1709 till 1721 så hade ju svenska karolinerna förts till Sibirien, där de bildat en församling i Tobolsk, där det var 1100 medlemmar som jag också nämnde förut. Och då så hade man kontakt med de här nere i Halle i norra Tyskland. Och Franke, han skänkte både pengar och annat för att hjälpa de svenska karolinerna. Men i Sverige då, under den här tiden när kungen satt, hade fått fly, och så småningom när han dog och blev ersatt av Ulrika Eleonora, sin egen syster. Och innan hennes gemål tog över kungaväldet 1720, Fredrik den första, som blev kung sen då. Men så var det stor fattigdom i Sverige. Det var missväxt och folk åt barkbröd i Sverige. Och det berättas då från olika delar av vårt land så rapporteras det om ett så kallat pietistiskt oväsende. Alltså det gungade nu. Det var inte bara, det kom under tiden, så var det folk som hade rymt ifrån Tobolsk och tagit sig till Sverige och berättat om väckelsen och så vidare. Och det blev en väldig påverkan. Och så hade ju studenter som sagt kommit. Och nu var det också människor som hade inflytande och som dök upp i riksdagen. Adel, präster, borgare och bönder. Och bland dessa då var det soldater, officerare, adelsmän som hade blivit frälsta, som kom hem till Sverige och försökte påverka den svenska riksdagen att ta beslut till fördel för pietisterna. Men dessa pietister blev misstänkta för att försöka få den prästernas auktoritet. Och myndigheterna hatade detta, att pietisterna samlades i små grupper, att de kritiserade kyrkan
Och att de nu uttalade och whistleblowade att prästerna är ju faktiskt inte frälsta. De är ju inte födda på nytt. Så vad i hela friden ska vi lyssna på dem för? Och där tror jag vi tar paus. Ja, så det var riskabelt menade myndigheterna då att dessa pietister, som vad gjorde de för fel? De predikade Jesus, de hade blivit födda på nytt, de trodde på Bibeln, de ville samlas till andakter och bedja till Gud och ha det härligt i sina bönemöten. Va? Men detta kände hela kyrkan som ett hot, och därför startade de ett starkt motstånd. Och den första som blev ett offer för detta var en som jag har berättat om förut här. Johannes Folcher, som blev professor i Pärnau i Lettland. Jag vet inte om Maria har den kartan där. I Pärnau. Spelar roll om du har den. Du ser. Tidslinjen. Ja, Johannes Folkers tidslinje har du där. Och du ser där att han blev dömd till fängelse 1709, blev utsläppt 1718 när Karl XII var död. Egentligen tror jag han blev släppt 1719. Men hur som helst, så han dömdes ju för pietistisk irrlärighet. Och då var det inte bara det, utan man förlorade liksom sitt rykte. De sköt sönder allt vad människorna tyckte var riktigt och fint med ditt liv. Det blev nedsvärtat och besudlat, och du blev av med ditt ämbete. Du kunde aldrig mer bli präst och så vidare och så där. Så hela din karriär var slut. Och denne Folcher, han försökte ju 1723 få tillbaka sin ära så att säga. Men det fick han inte. Han fick istället en liten pension som han levde på tillsammans med familjen fram till 1729. När han dog här nere i Blekinge i Asarum. Och den som befriade honom då 1719. Det var ju Karl XII syster Ulrika Eleonora. Men det var många som råkade ut för kyrkans maktutövande. Och bland annat en som hette Thomas Leopold, som bara frimodigt vittnade om Jesus. Tänk dig att du har blivit född på nytt, nyfrälst. Och du berättar för människor om Jesus. Och så blir du starkt förföljd. Och denne Thomas Leopold, han fick tillbringa 32 år på Bohus fästning. Och att sitta på fästning, det är ju som en karikatyr man tänker sig. Folk går med en stor tjock kätting om foten där det ligger ett järnklot som du får bära och släpa omkring. Och det var precis hur det var. Och sen fick du arbeta hårt i stenbrott och såna här saker. 32 år fram tills du helt enkelt avlider. En annan var prästmannen Daniel Anander. Och jag har med mig lite böcker här. Jag tror jag har hans livshistoria här också. Daniel Anander heter den här boken. Och Daniel Anander. Vi ska se vad det står på försättsbladet här. Det står Daniel Anander. Pietismens. Svenska pietismens föregångare. Och det är en väldigt intressant bok om hans liv, Daniel Anander. Och jag har läst den, jag har nog skrivit det här. Ja då, jag läste den 11 december 2016.
Men där har jag en hel del information om honom. Jag kan berätta om Erik Tolstadius som jag kommer att prata om här lite senare. Det är den här boken. Svenska pietismens centralgestalt under 1700-talet. Återkommer till honom i dagens program här. Sen har vi då Sven Rosén som är en riktig en trosfrihetens martyr i Sverige under 1700-talet. De här böckerna kan du möjligtvis få tag i om du är intresserad på något kristet antikvariat, skulle jag tro. Det var bara tillfällighet som gjorde att jag hittade de här en gång. De hade dykt upp i hyllan på Erikshjälpen och jag fick köpa dem. Jag kastade mig över dem med hast faktiskt. Sen har du också en bok här som heter Carl Michael von Strohkirch, som var en adelsman som kom att bilda Sveriges första friförsamling 1734. Och det är församlingen som vi kallar för Mommas hus. Vi återkommer också till detta. Och sen har jag här en till. Och det är det jag nämnde förut. Det är Sven Rosén. Han som då jag nämnde det. Han skrev en dagbok om allt han var med om från 1730 och framåt. För han hade en väldigt dramatisk livshistoria. Han bland annat så blev han ju utvisad på livstid ifrån Sverige. Så vi återkommer till honom. Jag ska ta lite vatten. Men den är Daniel Anander jag nämnde. Han blev också dömd att mista livet. Men för att rädda de här människorna och slippa ha blodiga avrättningar, som i och sig var väldigt populärt bland folket, så sa de att nej, han är inte riktigt klok i huvudet. Och därför förde de honom till Danvikens hospital. Tänkte det, var helt klar i huvudet. Frälst Jesus i hjärtat. Och så tvingar de in dig på ett sinnessjukhus på den här tiden. Där människor vandrade omkring i alla möjliga låtsasvärdar. Vildingar och stollar som påstod att de var allt möjligt. De var Jesus och de var Herodes. Och de gick omkring och lallade och pekade. Och idioter som levde bara för en sak, och det är att stå och onanera i ett hörn, eller bara orena demoner i människor. Och dit kastade de in denne Daniel Anander, och där satt han i 10 år. Inte underligt att han dog där. En annan var en man som hette Jakob Boetius. Han var en oförskräckt präst i Mora. Och nu talar vi om första delen av 1700-talet. Och han hade en skakande förkunnelse i att människorna skulle omvända sig och att kyrkan och staten skulle omvända sig. Han ansåg att statens makt över kyrkan och att kyrkans djupa avfall var tvärt emot Bibeln. Och detta vägrade man givetvis att erkänna. Och därför så en decemberkväll 1697 kom soldater hem till honom, sliter med honom, sätter honom i en släde, kör honom till Stockholm. Han dömdes till döden att halshuggas, men de ändrade domen i sista stund och istället fick han se alla sina originalmanuskript och alla skrifter han hade skrivit. De eldades upp på Stortorget och han fördes till Noteborg i Finland och satt där på fästning
till 1710 då han dock blev släppt. Då hade han väl på något sätt vänt sig ifrån sina läror. Jag vet inte det, jag har inte kollat det faktiskt. Och sen den mannen jag pratade om igår blev ju också ett offer, Lars Ulstadius, som var botpredikant och radikal pietist. Han fick sitta i svenskt fängelse till sin död. Han satt ju i 43 år på kåken och de flesta åren satt han ju på fästning så att säga. Kamreren Elias Folker, han var en av den svenska pietismens första representant i Sverige och kallas för den första lekmannapredikanten. Jag tror att jag har också en bok om honom någonstans i mina gömmor. Får återkomma till det. Men i hans hem så höll man då så kallade konventiklar där man fick lovsjunga Herren och bad ifrån hjärta till Gud. Man upplevde en himmels glädje, samlades för att prisa Herren både onsdag och fredagkvällar. Sjöng psalmer, läste, förklarade skrifterna och samtalade om och avslutade sen med bön och sånt. Detta väckte givetvis oerhört starkt motstånd hos myndigheten. Tänk vad djävulen hatar när vi ber och prisar Gud och när vi läser Bibeln. Tänk vad han hatar det. Det skär i öronen på andevärldens första och väldigheter. När vi predikar och när vi sjunger och när vi lovsjunger Jesus och vi har den heliga ande i våra liv, då så får du uppmärksamhet. De springer som skollade troll kring er och de är livrädda för att ni ska få framgång. Och de springer Nej, i Jesu namn, vi ska inte tiga. Vi ska hålla på och predika oavsett motståndet i Jesu namn. Och nu lyckades man dock få tyst på Elias Folker och folket. Deltagarna spreds åt alla håll, men han fortsatte att samla sitt eget husfolk. Och denne Folker, om jag inte missminner mig, så hade han inflytande ända in i riksdagen. Och vid ett tillfälle så kom en berömd biskop med på hans samling för att kolla upp vad är detta för något egentligen. Varför samlas folk kring denne Elias Folker? Det var biskop Jesper Svedberg. Han har ju skrivit bland annat den berömda salmen Herre, signe du och rådö. Kan du den, Maria? Nej. Nej. Men han mötte vid tillfälle denne Folker och skrev i sina memoarer positivt om besöket han fick göra vid en konventikel. Och han skriver så här. Det skulle jag ju kopierat av och lagt ut i rutan. Men jag läser då vad han skrev i sina memoarer om besöket hos pietisterna. Citat. Efter middagen, då alla kommit från aftonsången i kyrkan, samlades värden tillsammans med några officerare. Slut citat. För officerarna, ibland dem gick det fram stora väckelser, inte minst från de då som kom hem från Tobolsk, från den stora väckelsen mellan 1709 och 1721. Och så fortsätter citatet. Som nyss kommit hem från fångenskapen och flera andra i kammaren. Kammaren, alltså riksdagen. Alla sjöng en psalm. Sedan föll Folker och alla de andra ner på knä. Han bad med stor andakt en vacker bön utan att betjänas av några papper eller någon bok. Och när de restes upp så kallade Folke fram den ene efter den andra av sitt husfolk. De som bodde i huset, tjänare och sådana där. Frågade de vad de hade hört och lärt i kyrkan och förmanade dem att leva efter det ni har hört nu. Någon av de närvarande berättade vad han hade hört av predikningarna. Och denne, det var slut citat där, och Svedberg, biskopen, berättade. Han hade ju hört det värsta om dessa pietister. Men nu kunde han inte annat än att berömma dem.
och önskade att alla husfäder gjorde likadant som denne folke. Och efter de två timmarnas andaktsstund avslutades man med att alla föll på knä och bad till Gud och sjöng en psalm. Så denne Svedberg gick hem och var väldigt förnöjd och tillfredsställd i hjärtat, samtidigt som han la till kommentaren att de fylleslag som pågår i många källare, krogar och hus, det talar man inte om i riksdagen. Men att klaga över de rättfärdiga, där man har jubel och frid i de heligas boning, det ska man klaga på. Och så är det än idag. Och det var fel att fördöma de här, tyckte biskop Svedberg. Nu kommer vi till en händelse som jag ändå vill lägga ut texten på. Innan där så tar vi en paus.